25 av 49 i en swimmingpool är antalet bakterier 1000 per kubikmeter centimeter. För varje dygn ökar antalet med 80%. Om vi, det här betyder att det är exponentiellt, så har vi y är lika med c multiplicerat med a upphöjt till x. Då har vi y är lika med c som är ursprungsvärde på 1000 multiplicerat med 1,80. Alltså den ökar med 80% står där upphöjt till x. Och det ska vara bakterier, det nytt värde ska vara mer än. Det betyder att vi har 1000. Här är det a nu då. 1000. Nej, 200. Aha, 1000. Bra. Multiplicerar med 1,80 upphöjt till x. Är mer än, alltså större än 200 000. Och vi skulle räkna den. Och jag ska räkna den algebraiskt och grafisk. Men algebraisk först. Så tar jag dividera med 1000. Om jag har gjort fel nu. Vi tar b först. Vi tar en annan färg också. Så att det blir riktigt. Så har vi 1000. Multiplicerar 1,80. Upphöjt till x är större än 200 000. Dividerat med 1000. Så att den här blir 1. Och den här blir 200. Så 1,80. Upphöjt till x. Större än 200. Då har vi exponent som är obekant. Så måste vi ta log av båda. 1,80. Upphöjt till x. Är större än. Oj. Log av 200. X måste gå ner med logen som säger så här. X multiplicerar med log av 1,8. Är större än log av 200. Och delar den man den med log av 1,8. Så att den här blir 0. Det blir 1 menade jag. Så har man x är större än log av 200 dividerat med log av 1,80. Då har man x där. Jag fortsätter här. Så x är lika med log av 200 dividerat med log av 1,8. Så får man 9. 9. Större, inte lika med. Förlåt. Det är större än 9. Vad pratar vi om? Varje dygn. 9 dygn. Okej. Och då skulle vi räkna den också med min räknare. Som jag kanske visar min. Där. Min graf handlar om där har vi 1000 först multiplicerar med 1,8 upphöjt till x sen draw zoom auto. Ser inte det. Windows. Initial. Draw igen. Aha, varför jag kan inte hitta den. Zoom. Auto. Där. Nu ser jag. Nu har vi sett den. Skulle vi titta. När det är X.
när y är 200 000. Så ska vi titta. G12, F5, F6, F2. Så har vi 200 000. Xe. Så får ni samma värde som vi har fått när vi räknade med logaritmen. 9 dyn.